I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Oj! Det gick snabbt att packa upp den. Ja, vad fick du då? En webcam. Var det något du ville ha? Ja. Oh, vad säger man? Tack så jättemycket mamma. Mamma, det är tomten! Tomten. Just det. Tomten. Det där var ett bra val, något. Jag bara tar. Nej, jag vet själv. Kambis. Ta ingen bil, slå istället. Nej, men alla tog det. Sex. Ja, din jävel. Nej! Alltså, jag tackar verkligen så mycket för den här. Färbot.
Nu ringer du tomten. Han är inte klar, han har inte kommit igång än, kan jag ta. Du kan inte köra in i soffan. Kom då! I'm ready. Ja, hon är inte där. Är någon redo för att öppna sina julklappar? Okej, då, varsågod.